måste kolla Times the ball isn't going to be in the perfect spot and it's going to be a little bit further up the wall, or you're not going to have as much room to work with. This is why trial and error is important. You want to get comfortable at different speeds depending on the height of the ball on the wall. I know some of you might be thinking, why don't I just use a custom training pack? But the main part about this, which is the difficult part, is the setup. And so getting this down as early as you can is going to be crucial for your understanding of the rest of the shot. So now that you've made connection with the ball on the wall, towards the middle of the field, what do you do now? Well, you can either continue to drive up the wall, eventually falling off, or you can speed up this whole process by jumping off the wall, rotating your car so your wheels will make contact with the roof, and then landing on the roof cleanly. Now, a quick thing to note here. If you're flying up to the roof and you find that you're not going to land on the roof cleanly, or if your wheels are going to land sideways on the ceiling, you can hold the power slide button in order to cleanly land and fall off and not end up with something that looks like this. This is the part that kind of makes or breaks the whole thing. If you get a clean landing on the roof and the ball is sitting nice and high, then you have a lot you can do in this moment. Once your car leaves the roof, assuming you haven't jumped off and you've just let yourself fall, you will retain your flip for as long as you want. Now, for beginners, you're going to want to practice just getting underneath the ball and flipping through it. Nothing fancy, no rotations, just boost down under it a little bit, wait till you're kind of in line with the goal, and then flip into the ball. This, as you can see, will give the ball a burst of speed and send it towards net. Great, we performed a basic ceiling shot. So, where do we go from here? Well, actually, this basic ceiling shot movement has a lot of variation to it and can be transformed into a lot of different shots. For example, if you find that you won't be able to get underneath the ball in time to flip into it, you can put your car over the ball and try to flip to hit it downwards. This gives a lot of power to the ball from above and can once again be very hard to save at times. The other options you can go for, which is quite a bit harder, is to turn this into a ground pinch. Now, this isn't something I've trained myself, and it's not something I really know how to do 100% of the time, but if it's something that you can learn and you can get down, the power you can generate from these are insane. Really quick, a small tip I've learned since I've covered this in the past is that if you hold boost for a little bit longer on your way to the ceiling so that you hit the ceiling with a bit of force, you connect all four wheels and do a kind of soft bounce off the ceiling all in one go. This puts you already on your way back down behind the ball and gives you an easier time getting underneath the falling ball, which makes it easier to flip into it and make a solid connection. So now this is the part of the video where we spend the last 2 minutes just talking about the more advanced stuff you can do with it once you understand the basic motion. So moving into some of the more advanced stuff you can do with it, we start with the easiest side of the advanced stuff. If you get underneath the ball, after getting the reset, you can turn it into a sort of half edge ball. By taking a few touches on the ball and changing the direction, then changing it once again with the flip, you can close the distance to the goal and then add extra speed once you get close. Now the main problem with this kind of shot is that it's very high risk, high reward. This is a trend you're going to see with the more advanced shots. Because you're kind of edge dribbling for the first half of the shot, you're going to need a decent amount of boost. If you miss this shot, you're left stuck near the opponent's net with no boost. So you should only really try to go for these kind of shots if you're comfortable with control and just want to change up your ceiling shot. So for the first shot, which is the ceiling shot air dribble thing, you gotta make sure you get to the ceiling quickly so you can bounce off and get underneath the ball quickly. Så du måste gå in på settings och sätta på arrow. So that you have enough to not only reach the goal, but to also put you in a good position to shoot once you get there. Det spelar ingen roll. Step up from this is to go for a ceiling shot into a musty flip. Now, this is the exact same setup as a normal ceiling alltså shot, det beror på vad du but tycker. the ceiling is different. You turn and rotate your car, and then depending on how you normally do your musty flips, you can pull your car backwards and have your car fully rotate, or you can tilt the nose downwards and then du måste vara i luften för att rolla. The positioning has to be pretty specific for this one, but a really easy way to hit this shot almost every time is to take a touch first and then tilt your car backwards and musty that way. Taking the touch puts the car in the perfect position for you to connect cleanly with the musty. This shot can get pretty difficult with the follow through for another reason though. Because the power from the shot comes with the flick, you have to line it up perfectly before you flip into it. Nej, roll to right tip. You're going to either get no power or you're going to fling the ball completely the wrong way. So, if you want to make sure of it, try to get that little touch beforehand. This is also a really big tip for what we're going to talk about now. Settings, also går in på controls, also gameplay. The shot is the ceiling musty double touch.
Firstly, this shot is exactly like the last one, but you have to start further back, and you want to make the connection with the flip a little earlier on in the process. The earlier you flip, the more time you have to make your way towards the goal after the flip, which gives you an easy time view read, binds. judging its bounce off the wall. As for the more tutorial side for this section, it's a little difficult. The setup is already covered in the first section of the video, the flip was covered just now in the last section of the video. The only thing left to really go through is the double touch portion, and all I du can går in på really say for that det is that the liksom, further back you start, the better. alltså, While I was learning it, I would start around the halfway du går in mark på and find that I'm slamming the ball into the backboard. settings, controls, view, change, keybinds. Ja, view, change, keybinds. Men om man vill på kontroll, då står way change in. Ja, binds. Och här står det control vibration, den kanske jag ska ta av. Jag tar default, display eller all. Default. Det står display default. Vibration. Voltage push to 12. Vad är det då? Men det är ju längst upp. View, change, keybinds. Och så arrow right. Scrolla ner lite tills arrow right. Roll right står det där. Måste titta på rätt då. Ja. Without having any time to read it afterwards. Once I moved back to around this section here on the pitch, I had a much easier time giving it decent power, but also getting in the position to make the second touch after the bounce. Overall, with all of these shots, once you get the basics down, you can allow yourself to get creative. With creativity comes a further understanding of the shot, and from there you're only going to improve. So, if you ever find yourself stuck with single shots or struggling to nail some of the trickier things in the game, bring yourself back down to the basics. Work your way through the simple things step by step, and then slowly build your way back up. This can help make a shot seem less daunting and can potentially help you to see if there are some of the basic steps you might be missing along the way. Now, this is the second beginner to advanced type video that I've done, and I was wondering if you guys wanted more. First, there was a way to revamp some of my old tutorials that I know I can do much better now, but it can also be a way to add a bit more depth to some of the more basics and see what kind of stuff. Jag har det, men jag måste inte ha det. Den är L1, inte R1, L1. So, if you guys enjoyed this kind of content, please let me know in the comments and we can see what kind of things we need to focus on next. But anyway, I just want to say thank you so much for watching. Alltså min team... nej, du måste inte. Men jag tycker det är en stjärna så. Jag sa I got it och min teammate. Han gick ändå. Det är inte coolt med det. Jo. Aerial. Typ om du ska göra typ tornado spin på aerial. Ja, men på training. Ja, men på training då kan du sätta restart eller vad det heter på uppåt pilen. Det är pilen som pekar uppåt. Jo, det går. Men så, och flyg upp. Alltså det är jättesvårt att förklara. But with True Force, we're able to send the audio stream directly to the wheel, and each car will now feel unique as well. Because True Force uses the audio stream. Ja, men jag vet inte vad den där, hur man tar bort så här, hur man börjar om heter. Jag vet inte vad den heter. When you rev the engine, you feel it in your hands in a way that you just didn't before. Jag kan kolla efter den här matchen. Han har lämnat. Hey guys, and
Ja, Errol. Eller börja om. Since so many of you seem to like my Nej, det går inte. Det går bara video, training. I figured it was about time I gave you all my complete guide to show you exactly how to go from zero to hero when it comes to arrowing. Before I get into this though, as usual, I want to shout out the 5% of you all watching right now that are actually subbed to the channel. In all seriousness though guys, if you have seen any of my other videos before or found my content helpful, really the best way to support me besides joining my Patreon or something like that is literally by just clicking that subscribe button. We're on the road to hit 100K by the end of January, and it would be honestly amazing if we got there. So if you could help me out and click that sub button if you find this video helpful, it would mean a lot. Anyways though guys, without any further wait, Hej, ja, Lukas, du får med. Nej, han skrev i min chatt. På stream. Och så gör min team ett självmål! Körde ni några raketer igår? Kanske. Var det ni som var i centrum någonstans? Kanske. Du vet uppe vid... Vad heter det? I hälsocentralen. Ja, vid bilen. Där sköter ni mycket. Faktiskt. Tre lådor. Ja, det är du som kan det här. Men vad fan? Det finns det att se hårt järn. Jag laggar. Och säljer fortfarande raketer. Jag var in där idag, då säljer fortfarande. Ja, var in där idag, varför det? Jag vet inte. Skulle du köpa Mattias, skulle du köpa en fråga? Lukas, först vet du inte och sen skulle någon gå och köpa skruvar. Jag visste inte först vad jag skulle göra där. Jag tänkte jag gå och köpa skruvar. Jag måste gå och kolla på raketerna. Det var ett sånt här litet kvar. Men barn får väl inte köpa? Nej, inte köpa, men skjuta. Why do I feel like you got someone to play in an account? Why do I feel like I'm playing less than me right now? Vad gör litet mellan? Ja, det är farligt. Det kan vara farligt. Adrian. Ja. Vi köpte som det var skrämskap. Feels exactly like less than here. Den var avfull. I think this is less, bro. Alltså min teammate bara håller på. Plays exactly like... Adrian, vad är du då? Jag tycker att i alla fall så är det inte så bra. Jag tänkte Errol, fast jag kan inte. Alltså... Jag tycker att träna och träna och träna. There's no way. No way. Jag har precis fått No way. på chip. The chip left is on. No, it is on. What? This isn't left? It's identical. Och så blir det inte ens mål heller. Och så missar... Alltså! So weird. That's so weird. What the... Det är mycket alltså. It's like shooting the same way. Käften. This on the thing. Det går ju inte. Alltså det är alltid trash teammates. Alltså seriöst. Jag vet. Vad sa du? 2 mot 2 competitive. Kommer ge King Silver 3. Det är silver 2. Jag tycker att det är bra. Ja, no shit, för det är Silver 2. Men den här grabben måste ju vara typ guld eller något. Eller nej, han borde vara typ brons.
För att han är sämst. Jag ska köra competitive i alla fall. Finns det 3v3 i det? Ja. Okej då. He's always got a video up his sleeve, bro. Always gonna get pranked by him. Leo inviteade mig till PS-party. I don't know. I can't tell, dude. I can never tell him. I'm always scared. He's pulling something. It doesn't feel like him though, for some reason. Lyckas jag är inne i en match. No, it's not musty. It's not musty. I know for a fact it's not musty. I do not believe for a second that musty is that. No, it's not him. I am so confident that this is somebody else. Den är snygg. I am so confident this is somebody else, bro. This is Arsenal, bro. Ja, det får det. There's no shot. There's no shot. I'm being trolled, bro. There's no way. He doesn't feel like him. He's playing too. Jag är inne i en match, sa jag ju. I don't even know he's playing like. I can't figure out who he's playing like. It doesn't feel like. No, there's no way, dude. Min arm. There's somebody else. It has to be. He's playing. Vänta, nu måste jag stå AFK. It feels too much like. Så jag inviteade till Adrian. Doesn't feel like his play style. I've played Musty in ones. Like it doesn't feel like him. It's so weird. Är det någon inne och kollar på streaming? Jag filmar ut och så här på dina. Jag kan inte. Det är för Maybe it is just him and he's just playing. No. Oj. It does not feel like him. I just can't tell. If it is him, no. No, there's no way. There's no way. I don't know. I'm lost. Adrian, kolla lite bilar som jag har. Jag har den. Kan du trada lite? Ja. Lukas, nu kör vi. Den. Och så den. It must be streaming or something, bro. I need proof. Det här är min favorit. No, that'd be much easier. Nah, bro, this is like. Vi kan trada. Ja, jag kan inte trada. Alltså varför lämnar ni för? Jag fått Adrian att Joina mig bara. I'm so confused. I don't believe for a second that this is him. Jag har ju majtat dig, det är bara för joinar. Nah. Hjärntrötthet är just det här att känna sig tröttfattad, man orkar inte hänga med ett samtal. Under lång tid så trodde jag att det var mitt fel. Men jag har ju förstått att det är ett samhällsproblem. Skriv och kan skriva inte det. I was shooting another game. Det är mig. Ja, jag vet. Men Leo är redan med. Vadå? I don't get it. It doesn't make sense. Men den är... Lukas! För det första, du kan inte trada den. För det andra, den är jätteful.
Eller jag tycker det. Och för det andra är den inte värd någonting. Och för det tredje är det jätteslöseri med pengar. Ja, men kan ni joina mig? Jag tycker det är det. Men du får köpa det om du vill. Men Femi, om du joinar så jag har Ja, men invita mig då. No. I don't believe it. There's no. Jag vet inte vart det lider. Ja, nu ringer någon mig. Hallå? Leo. I can't believe it. Vänta, va? Det är någon 073 77 svarar inte. Om det är 073 350. Men vad sa du för något? 073 835. Ja, vad händer då? No, it's not him. It's not him. There's no way it's him. If it's him, someone signed this. It's not him. Jag satt och kollade på telefon på hans nummer. There's no one Nej, inte. I'm so confident. Bla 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 bla. Could be Justin. Kick-off goal. Hörni, It's Justin. It's Justin. You know, 5 minutes ago. There's no way. It's gotta be. Grattis, Adrian. There's no way. Ja, jag vet. Men kolla, jag svarade. Och då bara la samtalet på. There's no way. There's no way. I can't do this. Okej. Och så tog du min bil. Är den där i? Den hade en målvakt. Oj. Oj. This was offline. It says 5 and 6 minutes ago now. Alltså, vi kan inte låta bollen komma hem till Lukas, för då kommer han nu ringa. Hallå? I can tell I'm kind of Tja. Det går inte att invita någon mer, för det står att du redan är med i PS4-partyt. Alltså så här, i gruppen, fast du inte är inne och kör och pratar så här. Nej. Alltså, ja, men han bampar mig i alla fall. Det är jättebra. Bästa inlägget. Fan, nästan. I just can't. No part of me believes this is him. Det var mitt fel. Jag tänkte säga varm. Jaha. Det gör inget. Gäller. Vänta, jag lägger till allt här. Ja. Tell me how I played Astral yesterday and it was easier than this. Vi måste joina Leo. Vi joinar Leo. Okej. Men Vi väntar lite. Så. Tja. Hallå. Hallå. Hallå? Vi drar mål. Det är lite mål. När de gjorde imorgon. De är fem. Och gör en bra för mig. Oj. Jag är på väg ner igen. Jag hämtar boost. Du får stanna hemma lite. Alltså, de här är inte så bra. Jag vill märka. Alltså du med din lilla pus. Lukas, och så står det AFK också. Jag var tvungen att hänga alla dina ursäkter på kickoffs. Sorry då, jag ska vara beredd. Ja, vad gjorde du ens? Båda
passade jag på att dricka och skulle fixa byxorna. Alltså, vadå fixa byxorna? Vad snackar du om? Ja, jag har sån här grejer nere. Men fan, byt ditt pyjamas då. Och så bilda alla. Ja. Säger han som inte har gjort något mål. Nej, jag står. Jag kommer göra självmål. Här borta. Like, what are you doing? Lucas, what are you doing? Jag går för babbling på honom. Inte mitt målet. Mm. Du måste bara klara 50% på offroad. Alltså jag kommer... Mm. Och så blev jag bampad inne nu. Jag bampade deras målvakt. Bampa honom. Nästan. Jag kunde inte göra det. Yes. Nu har vi bara två ihop. Jag kutar ju. Precis som någon. Det är skitkul. Det är så enkelt. Nu är jag beredd. Mm. Darbos. Nej! Vad händer? Killar! Mm. Mm. Men jag har köpt en Audi R8 i detta. Mm. Inte något 4 sekunder när du hade blivit vansam. Nej, alltså jag hade gjort... Det var... Flytta på det. Alltså Lukas! Alltså du vill... Gjorde du... Alltså... Du rörde inte mig, men du rörde bollen. Det hade kanske blivit mål. Why are you... Mm. Alla är deras minibampar. Plus Lukas. Alltså. Du körde in i mig ju. Nej, alltså jag... Varför? Alltså jag kommer bara gå för bumping. Bra Lukas. Men då blev ju rädda ju. Jag tänkte, vad heter den där finkan? Men alltså varför bampa alla? Men alltså varför? Det är ett perfekt inlägg! Mm. Vilket snyggt och hårt och snyggt mål det gjorde Lukas. Nej, vad ska jag? Jag petade den innan Abraham.
vad vill bilen nu? Alltså jag gillar att alla de är brons. Ja. Vad ska vi trycka? Alltså jag vill bara köra. Ska jag riva? Nej. Vad sa du, Leo? Jag vill bara köra det här spelet med din You are so beautiful. For me, ja. För att ta på kilometer per timme, ja. Men den går, bilen är inte mycket snabbare då, bara för att du sätter på kilometer per timme. Nej, men alltså det ser snabbare ut på mätaren. Ja, för att det är mer siffror. Det som är kilometer, inte mil. Jag vet. Som i Amerika, miles. Sen hade du tagit den där, då hade du... Nej, det hade jag inte. Snyggt, Adrian. Like, there is no way you can tell me this is Mustang. There is no, because I played them like probably 3 weeks ago in a ranked game, and it was not this difficult. I don't know, maybe it just got. Jag kan dribble. I know he wasn't fruity. Leo, varför inte du var med och köra Rocket League? I really can't. Jaha. Jaha. Självmål! Lukas, du ska inte skjuta hem skiten. Nej, men jag gjorde inte det. Gjorde du visst? När jag fann på honom. Nej, du sköt bollen på mig. Så att, för om inte jag hade varit där, då hade du skjutit hem den. Men det vet inte hur man styr bollen i luften. Men bilen så här. Jäkla buss. Och bilen att det rullar. Åh, vilket mål! Reverse! Arrow reverse! Arrow reverse! Det där är så snyggt. Men alltså... Den hade varit mål ändå. Lukas, det hade varit mycket bättre om du inte hade sagt något. Jag bara skojar. Men det där var faktiskt reverse. Ja, han gjorde inlägg nu då. Mål. Lukas, vad är det där för fjutskott? Ingen bampar dig, Lukas. Lukas, ingen bampar dig. Vad är det där för fjutskott? Yes, I'm joking because I'm Indian under the water. Please help me. Bra Adrian. Jävlar. Nej, de lämnade.
Level, jag vet inte, 140 nästan. Ska vi trycka play again? Det är bara partyleader som kan trycka på egen. Jag trycker play again. Men det händer ingenting, Lukas. Leslie, I love you, Phil, but you're lying. I can tell immediately. Literally, the first kickoff I had with him, I could tell. And I remember your kickoffs, I remember playing with against you. Remember we played against you? Midas. It was way different. I'm not saying that you're bad. I'm just saying it was not Okay. no way. If you got this much better, that short amount of time. Men, alltså det har bara varit... Alltså seriöst. Mindre än 10 sekunder in på matchen, då säger att du säger redan att de är dåliga. Jag lovar du kommer bli mastiflikt, Lukas. Du kommer bli mastiflikt. Jag kommer bli on. Kolla! Vad är de är sämst? Look at this dude! What are you doing, Lukas? What are you doing? Mm. No way did I just... No way you're making me the subject of a... Wait, the must say hi. Hold on, my Discord's updating. No way, dude. I'm lost. Ja, jag ska köra Recruit 2 sen. Köp Kawasaki Street, för den kostar typ kanske 3. Vill du köra offroad? Alltså motorcykel eller vill du köra väg? But okay, let's like talk about something. You're smiling. Yeah, I am. My favorite. I mean, mer. I know you, bro. I've seen the videos. I've seen the videos. I know what's happening. You haven't seen the recent videos. I've gotten better. I'm actually at my... No, okay, listen. Nej, mer. Eller alltså, på spelet kostar den typ 300 000. Yeah, I tried a musty flick. Stream right now. Stream right now. On Discord? Yeah, stream your game on Discord right now. Alright, yeah, I'll do that. And we'll hop into a lot. Jag köpte en grön. Right now, it should take... Yeah. Why did it take you so long? Where we go? I see my wallpaper? I don't know, dude. Alright, what do you want me to do? What do I? Okay, let's get into 1v1. Let's get into 1v1. Where I can see your game. Alright. Varsågod. I'm not gonna lie to you. If you genuinely Jag vet, det var skitsnyggt. Jag vet. Yeah, I mean, it's quite the I was actually kind of surprised I was playing here. I was kind of nervous. I was already playing top 1 players all yesterday. And I'm not gonna, I haven't played 1v1. För att de är ball chasers. Det här är bronsgame, Lukas. Okay. So I'm kind of confused. Full sweat? Yeah. Jag har den. Dude, I'm lost. I've never felt this, like, my head is everywhere. Some of my shots are off, you know what I mean? Om han hade tagit den där, då hade det varit ganska... I need to take some shots. Lukas, den där har du. I mean, I was getting some pretty good. Alltså om jag hade skjutit på mål, det här var fett pinsamt, Lukas. No. I can't tell if you're trolling. What? This is so annoying. I'm not, bro, I promise. I'm so confused. Okay, so I went on Twitch. Han gjorde själv. Some on my favorite streamer. And I just got on and I heard you like... Åh, vilket mål! Det var ju, du tog den inte ens på clean touch, Lukas. Det var han som sköt.
Och så går det inte heller. Men alltså. Men oj, sorry. Alltså Lukas, det där är den sämsta lögnen jag har hört. Men varför ligger det nålar på golvet för? Alltså, är du frisk eller? Lukas hemgjorda stick i fingret. Stick i tå. I'm literally just speaking. I'm not lying. Du har fotsvamp, Lukas. Nu kommer de i mål här. Adrian! Det där var så snyggt! Alltså från hela fucking plan. Det gör inget. Vad fan? Stanna och åker upp. Lukas blir like när han inte kan gå på kickoffs. Nej, men jag måste bara åka till Kina. Men städa efter matchen då lite smärtas. Den är min. Yeah, probably. I don't really have a routine. I'm just making. Den är min. You're smiling though. Why is it? I am. Of course I'm smiling, dude. I don't know if I can trust you, dude. I don't know. I'm so skeptical still. Ja. I don't get it. What? När jag kollar på Squishy Muffin så måste jag. Han är jättebra för Rocket League. Alltså Lukas, det är inte ens coolt. Jag kan spinna på fronten, Lukas. Vet du det här när man spinnar bilen? Kan du göra det? Lukas, det är inte ens coolt att landa sådär. Okej, jag bara ska. Vad sa du, Leo? Jo, jag vet vad jag vill. That's why it was like sketched out. I think I was just comparing it a lot now when we last played that. Like, Jag står med pappa och säger, jag vill ha vatten. Eller lätt. like you're controlling Gå här. Oh my god. and you're doing this sneaky like smile laugh like you're like no. Men alltså. I like looking at my chat, you know. I'm so focused on this stream. Känner som för en sån här liten. Det är burk i flaska. I thought when you said stream right now, I thought you were doing like live on Twitch. Ja, det var nu jag skulle stanna som man alltid gör. Oh no. Fake. I'm fake, man. You're not gonna lose, are you? You're not gonna lose. Vad gör du förtjänar? Det kan vara ska. Du stannar, Lukas. Jag kan ju måla på 2 sekunder som jag gjorde förut. I just want to know for sure that this was you. If I win this, listen. Den här ska gå på ett bampa mig tror jag. Alright, Men det tror jag. I would like to know that when the game started. Alltså jag kan till bampa i varenda mening. It's fine, it's fine. Jag har den, Adrian, jag har den. Aldrig en bampa. Nah, dude, I don't know. Nu blir det mål. I don't know, but I'm like kind of like annoyed because I don't know if I'm Nej. you and I'm like this.
Alltså, på riktigt. Alltså, Lukas, du ball chaser. Yeah, I think you can cut okay, this is 100% you. Can you just react to that way? I'm still all in my head about this. I don't know, just so weird. Those first two games did not make felt. At first it felt like you were getting through, and then it felt like you were doing something different. So I was just like, oh, okay, that's me. Vi kan vinna det här. That's actually crazy. Yeah. What have you been playing all of them? What mode? Vad ska en spel nu? I honestly haven't been playing too much. Hold on, I gotta focus, man. Let's go. You're going on Twitter. Dude, I can't tell if that's you still. Why can't I tell if this is you still? And you're talking. Stop smiling. Stop smiling on the TV. Like, it's kind of annoying. Look at the screenshot. Okay, wait. No. Okay, I shot up my recorded. No, don't do that. Don't do that. It doesn't count. It doesn't count, dude. No, it doesn't. Guys, go to his tweet. Tell him it doesn't count. There's no way this dude went from. Nah. I promise you, he's recording an outro to his video right now. Okej, spel med, jag bara skoj. Ja. Ja, vänta. Hallå? Ja, jag kommer snart. I'm sorry, I still do not believe those. Jag vet inte riktigt. Därför att dinosaurier jävla dinosauriestaty. Det är inte mitt fel att komma upp. Jag skulle dit och spela när. Hejdå. Hejdå, vi syns någon. Det finns någon dag. Alltså jag ligger 4 är liksom här proppen. Du är så proffsig att du har kört om dem 100 varv. Och nu ligger det 4. Jag kör nog live extreme. Aha. De är jättejobbiga. Jag vet, de bara körde ut på mig direkt. Så råkar jag åka i vatten. Jag åker på mig. Varför lämnar ni? Jag menar alltså Adrian och Lukas, varför lämnar ni partyt? Jaha. Ja, Lukas, ska vi köra? Vadå? Lukas då.